Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Eftersom att jag fick så bra feedback på förra videon när jag körde med Fett Alma, så har jag idag tagit mig hela vägen till Västerås för att träffa ingen mindre än Anton Ekevall. Anton Ekefäll, som har slagit igenom stort på senaste på TikTok. Han sägs ha den bästa kroppen i hela Sverige, så jag blir lite nojig, jag ska inte ljuga här. Han behövde sola lite innan, som vi alla vet är viktigt med en tan. Men nu tycker jag du får... Nej, nu får du komma. Tjena Anton! Tja! Fan, trevligt att träffas. Detsamma. Men lite om dig då, vem är du? Vem jag är? Det vet du redan. Anton Ekefäll, Sveriges bästa kropp. Okej, så som ni ser nu, vi befinner oss inne i gymmet. Jag trodde du hade kört där inne. Nej, jag har inte kört där inne. Du kör på Norge. Ja. Men, så vi ska kicka lite PBO nu och sen ska vi sätta igång. Det blir axlar och armar. Absolut. Taggad? Yes. Kör vi. Men det är lite nice. Mm. Du är så duktig på de här TikTok-challenges. Ja. Så jag tänker mig att du visar mig några challenges så vi kan köra. Typ, vad heter den här? Strict curl. Strict. Och sen någon... Dumbo, ja, jag sa du och Fett Alma körde. Ja, exakt. Och sen får vi se om det blir en armbrytning också. Det är Anton vill utmana. Och jag har varit lite nojig för du har gått på brottning. Ja, precis. Så om ni ser hans öron här så ser ni att han har varit... Vi snackar elitnivå här. Så ja, hoppas ni är lika taggade som oss på det här passet. Nu kör vi. Vi är lite uppvärmning här innan passet. Kolla med Anton om han brukar värma upp. Anton, brukar du värma upp mycket eller? Jag lägger på det direkt. Jo, jag känner en del uppe. Ja, men du känner, ja. Men det är viktigt. De här går faktiskt. De här gillar jag också. Kör mycket sådana här när man brottar. Det ska inte vara alla de här för att förhindra skador och sånt. Ja, men det är skitbra. Jag tror inte det här är inte. Alltså, det är på riktigt. Det är en magtröja. Och se vad du har för byxor. Nej, ser du. Av alla muskelgrupper, om du får välja en muskelgrupp, vilken är favoriten då? Triceps. Det är triceps. Nej, jag kör inte mycket tid, men jag gillar kontakten. Man får ja, det är en skön jävla känsla. Ja. Det håller jag med. Let's go. Uppvärmda och redo. Vi sätter igång med övning nummer 1. Hantelpressar över huvudet. Axelpress. Här kommer vi köra 4 sets gånger 10 repetitioner. Så vi sätter igång. Nej, det är viktigt att hålla igång med stretchingen. Ja, det känns när man blir lite äldre att man är lite stel och har lite ont här. Jag har ju fan fått problem med min ländrygg, men det är inte konstigt. Mm. Hur gammal är du nu? Nej, men jag är, vad fan är, 22. 98. Hur gammal var du? Jag är 26. 26. 94. Det är ju som mannen bakom kameran. Ja. Wake up to the money, turn me right on. You look like you got just with no lights on. No lights on. Get just hit that mirror for that fit check. Drip coming down the waist, that back don't get wet. Jag gillar din style. Tack. Vad är det för tisha? Jag vet inte. Det är skönt med så här lite oversize. Vi är precis färdiga med övning nummer 1 och det är dags för övning nummer 2, vilket innebär vi ska köra ett superset nu. Så vi kör reverse pec deck gånger lateral raises maskin. Så vi kommer helt enkelt göra så att Anton börjar på lateral raises och jag börjar på reverse pec deck och så rullar vi bara emellan. Vi kommer köra 12 repetitioner på varje övning och så bara rulla emellan 3 varv. Så let's go. Yeah. Wow. Wake up to the money, turn me right on. Look like you got just with no lights on, no lights on. A Superman that spin like a cyclone, a cyclone. Fit check spin like a cyclone, a cyclone. Wake up to the money, turn me right on. All right. Så vi är precis färdiga med superset nummer 2, eller ja, övning nummer 2. Och vi rör oss vidare mot övning nummer, vart rör vi oss? Övning nummer 3. Ses där. Och tänk på att tvätta av maskinerna nu när ni gymmar för att tänka på omständigheterna, tänka på det här viruset som går runt nu. Det är viktigt. Ta hänsyn.
Som ni ser, jag och Anton är precis färdiga med vår andra övning idag. Och jag vill bara säga det att Anton är en så jäkla skön kille. Det känns verkligen som att vi klickar och jag gillar honom lite. Vem vet, det här kanske är en början på en långvarig vänskap. Ja, ja, sluttjatat. Nu ska ni få följa med oss till övning nummer 3. Let's go. Övning nummer 3. Här kommer vi köra triceps extensions, bara vanliga. Vi kör 12-15 repetitioner gånger 4 sets. Vi är precis färdiga med triceps extensions i kabeln och det är dags för nästa övning. Nu tänkte vi gå på en övning som Anton gillar. Och det här är första gången jag har kört det. Vad heter det? Biceps curl. Ja, nej, det är inte första gången jag har kört biceps curl. Biceps challenge. Exakt, det är en challenge. Strikta liksom. Det är strict curl, så heter det. Ja, det är en slags challenge som du ska visa mig nu. Och du tror att, eller vad har du tagit? Du är stark. Alltså, jag har tagit 65. Ja, det är fan. Men jag hoppas på 70 idag. Då, vi får se vad jag tar. Det är första gången ever. Okej, nu tar vi av oss. Wow. Det ser bra ut. Känner man sig liten? Nej, fan, jag känner mig nästan liten. Okej, okay, men... Sätt mig bra. Jävlar, vad bra. Vad skönt ljus. Jävlar, vad bra det var. Men vi kör. Så nu ska vi hämta lite vikter, lasta på och sen ska vi köra strict curl. Där, exakt. Och så börjar vi den här vägen till 10. Ja. Nu har vi lasta på lite här. Hur mycket är vikter här då? Det är 30. 30 kilo. Easy. Snyggt. Easy. Okej. Okay. Det ligger ganska mycket. 60 kilo. Nej, det blir 50. 50. Nu är det fan mer alltså. Easy. Det är alltså 5 kilo från... Nej. Det är 15 kilo från ditt max. Ja. Det är fan bra. Men det känns lätt bra. Ja, det, du ser stark ut alltså. Snyggt. Jag vet inte hur högt man ska gå. Alltså. Det är det. Ja, skitbra. Först och främst, vad har fätarna tagit? Vet du det? Jag tar 30 kanske. Nej, men jag tar 50-55. Och du har tagit? 65. Och vad tror du att jag kommer ta det? 70 tar du. Tror du? Alltså. Vi får se, det blir intressant. Så nu 60. 60 fucking kilo nu, det är fan mycket i visenskör. Bra! Det är papper. Ja, minst 70. Men det känns, nu tycker jag helt ändå. Ja. Det var nästan halv i fan. Nu börjar det. Det är alltså nytt PB för dig om du tar det. Yes. Bra! Ja, du... Ja, det är fan nära alltså. Fan! Kom igen nu. Ja, kör vi! Ja! Kom igen, kom igen, kom igen! Snyggt! Easy! Nej, det var fan inte easy! Bra då, kämpen. Du har fått i dig frukost kanske bara. Nej. Jag har aldrig fått i mig det. Va? Vad fan, Anton? Nej, jag är dålig på det. Har du inte ätit? Okej, så respekt till Anton. Han har alltså kommit hit, han har inte ätit frukost, ingenting. Och försöker maxa i strikten. Det är fan värt den. Det är fan värt för er att tumma upp det här klippet för. Pappen! Vad? Vänta, vänta. Vad är det? Olja. Ja. Under passet. Kör du inte? Nej. Det måste du testa. Nu är det dags för challenge nummer 2. Vad vill du köra? Nu ska jag testa att gå på händer. Oh, se hur långt vi kan gå. Det blir skitkul. För det här vet jag att jag har varit ganska duktig på. Ja, så... då får vi se. Men då kan du verkligen gå på händer. Ja, alltså jag tror 100%. Ja, vi testar. Men du har tränat på det eller? Ja, det var länge sedan. Ja, det var länge sedan. Ja, vi får se vem som går längst. Jag kunde en bit.
1-1. Just det, 1-1. Sen var det nog mer challenge. Ah, enarmsanfall. Det där blir kul. Det har jag aldrig testat. Snyggt. Alltså Anton, på riktigt, du var en jävla varm in. Shit, fuck vad du jobbar alltså. Men du är en jävla varm. Men jag har alltså armbrytning. De flesta kör så här. Vänster hade jag. De flesta kör bara där. Man ska bara dra mot sig. Alltså jag tar in. Ja, men jag kan inte ta i mer. Det ser bra ut. Okej hörni, den här dagen har verkligen varit över förväntan. Riktigt roligt träningspass och jag har fått lära mig lite nya utmaningar från Anton. Men nu tänkte jag att vi ska få lära känna Anton ännu bättre. Så jag tänkte faktiskt ställa honom 5 snabba frågor innan videon slutar. Så häng kvar! Vad har du länge hållit på? Fan var jag typ 3. Bara alltså på riktigt. Farsan höll på med det hela livet också. Vad för något? Jag växte upp med vattenskidor. Och sen slutade jag när jag var typ så här 14 tror jag. Jag tar jag, lite av mig. Ja, kör, ta. Vad blir det för smak idag? Christmas edition. Det kan det vara. Pepparkaka. Intressant. Gillar du pepparkaka? Hur många skopar tar du? 3. Jag tror alltid 2 skopar. Då får du i dig 44 gram protein, så det är fan. Nice. Smaka jul. Tung idag. Oj. Jag vill inte visa, jag har inte gått ner något. 96,1. Men det är med kägglor. Kolla, jag har 2 kägglor på fötterna. Nu är passet färdigt. Hur känns det? Jävligt bra. Ja, det var fan jävligt kul. Det var kul att testa på de där challengerna också. Ja, bra pass. Challenger, hur fan säger man? Challenges. Utmaningar. Utmaningar på svenska, exakt. Men passet är färdigt och nu ska jag ställa 5 snabba frågor här till Anton Ekfell. Nej, Ekefell. Ekefell. Jag har svårt att säga det. Fråga nummer 1. Får du mycket tjejer eller har du flickvän eller hur ser det ut? Alltså just nu så är jag är intresserad av någon. Men hon bor ganska långt bort så okay, det är lite svårt. Okej, okay, så fråga nummer 2. Hur många år har du tränat? Jag började brottas när jag var 6. 6 år, så det är 20 år. Så det är alltså, det har tagit dig 20 pass. Det har tagit dig 20 år att få den här magen. 20 år och 300 sit-ups varje morgon. Gör det? Ja. 300 sit-ups varje morgon? Yes. Fy fan. Det hade jag jävlar. Men då kör du på tom mage. Ja, du går upp direkt. Pang på 300. Ja. Men hur känns det? Är du inte trött när du... Du bara går upp och lägger dig. Men alltså det är en vana. Ja, det blir det. Jag bara gör det. Men hur många år har du gjort det här då? Senaste 10 år. Senaste 10 åren? Ja. Då är det inte undra på att du har de där. Absolut. Det är det som krävs. Jävlar. Det är fan galet. Okej, okay. Fråga nummer 3. Har du något speciellt knep med kosten? Eller kör du något kosttillskott? Eller hur? Alltså helt ärligt, jag kör inga kosttillskott. Mm. Men det som funkar, det är kvarg och blåbär. Ja, det är så. Ja, ja. Kvarg och blåbär. Ja, ja. Kvarg och blåbär. Det är the key for gains. For me. Ja, okej, okay, ja, men skitnice ju. Fråga nummer 4. Pang på här. Din favoritställning i sängen? Ja, men skottkärran. Okay. Den är jävligt bra. Okay. Vet du, då kan man se sig själv samtidigt i spegeln. Hur fan är den då? Fråga nummer 5. Vem är egentligen Anton Ekefell? Alltså vem är du? Kan du beskriva dig själv med 3 ord? Snäll, omtänksam, rolig. Ja. Men klockrent ju. Tack för idag Anton. Tack själv. Skitkul att träffa dig och lära känna dig. Detsamma. Många tummar upp når vi. Hur många når du för att Alma?
vi är uppe i 8-9 tusen, alltså det är helt sjukt. Jag har varit helt ställd då, men, eller helt chockad. Det måste vi slå. Ja, det är så. Ja. 10 tusen. Är det så? Ja. Ja, jävlar. Får vi 10 tusen likes på den här videon, då gör något helt flippat. Alltså, då tar jag med mig Fatalma till Spanien. Ja, då kommer ni ner och så kör vi ett mördarpass där. Bänkar, maxar och bara mår. Glöm inte att kommentera vad ni tycker, prenumerera på min kanal. Och sen har vi även Antons Instagram här. Vi har min Instagram här. Se till att följa han på TikTok också, där. Så tack som fan för att ni har kollat på den här videon. Har du någonting mer att säga till tittarna? Fan. Hej. Likea videon, prenumerera. Det blir skitbra, ni är bäst, peace. Undrar du?